Får jag till slut inbjuda er till det beryktade Nalen i Stockholm? Karlfeldt klagade. Du dansar, bleka ungdom, sorgset låta, din ukulele och din saxofon. Men det var långt före det Jitterbuggens evangelium kom hit med hetsiga vindar västfart från. Detta är vittnesmålet om hur inte bara de svenska mästarna Kamp Jonsson låg i hård rödblommig träning för den stundande landsmatchen på cirkus mot Danmarks jitterbuggare, utan hur detta också var fallet med nya, behjärtade jitterbuggare med ungdomligt nyskapande humör. Och säg nu vad ni vill om den amerikanska hambo som kallas Jitterbug. Den kan kanske se synd ut, men det torde vara en konstitutionell omöjlighet att ens hinna tänka på synd under dess utövande och dess förevisande av samtliga klädesplagg.